Reapers. He woke up by the reapers. Kan du sjunga en svensk sång? Yes. Ja, kanske. Vad har vi för svenska sånger? Björnen sover? Björnen sover i sin lugna bo. Han är inte farlig, bara väldigt farlig. Vem man kan ha en sång. Yay! Du är så duktig. Kan du sjunga Imse Vimse Spindel? Imse Vimse Spindel, titta upp igen. Vi faller i min stor spindelbord. Och det är så ni tog upp att det är Imse Vimse Spindel. Imse Vimse Spindel, and I don't want to fall. Yay! Swinglish! Jag är så duktig, Natalie. Ja, yeah, du sjöng på svenska och sen engelska efteråt. Swinglish. Lite blandat. Kan du sjunga Bä, bä, vita lamm? Bä, bä, vita lamm. Hålla nåna lamm. Jag rasar där man. Vi har gett sig en ton. Hina saker far. Och sanna som landmor. Och tog på oss. Och på bananen där på. Yay! Så duktig. Du är så duktig att sjunga, Natalie. Kan du sjunga en sockerbagare? En sockerbagare, han har fått glada. Han bakar kakor och sitter stött. Han bakar stora. No gaffel. Du har en gaffel, det räcker. En gaffel. Natalie, mamma också bara en gaffel. You don't need more than one. Behöver inte mer än en. No.